Vi blir äldre och äldre i Sverige och i världen. Samtidigt har vi hört de senaste månaderna under covid-19-pandemin att äldre är orkeslösa och inte klarar sig själva. Men idag vet vi att äldre är yngre än vad de någonsin har varit förut. 70 är det nya 20 eller 70 är det nya 50. Jag heter Ingmar Skog, jag är professor i äldrepsykiatri och psykiatrisk epilogi. Jag har forskat på äldre och åldrande de senaste 40 åren. Jag leder också ett centrum som heter Centrum för åldrande och hälsa vid Göteborgs universitet som har 130 forskare från 17 institutioner och 6 olika fakulteter. Jag leder också H70-studierna i Göteborg som har hållit på sedan 1971 och som sysslar med hur åldrandet har förändrats under de senaste 40 åren. När jag föddes så fanns det ungefär 150 miljoner personer över 60 år, eller över 65 år. 2030 så kommer den siffran att vara 1 miljard. Och den största ökningen ser vi hos personer som är över 80 år. I Sverige är redan idag ungefär 20% av befolkningen över 65 år. Och vi räknar med att under de närmsta åren så kommer kanske den siffran att ökas med 20-30%. Den stora ökningen här sker hos de som är över 80 år. Där vi kommer att ha en ökning på ungefär 60% de närmsta 10 åren. Så alla de här sakerna kan ju göra att man funderar på vad kommer att hända med samhället om nu de äldre är orkeslösa och svaga. I det här föredraget kommer jag att berätta om H70-studierna i Göteborg. Jag kommer att berätta hur åldrandet har förändrats och hur vi är yngre, som de äldre är yngre än vad de någonsin har varit förut. Jag kommer också att prata lite grann om att är åldrandet rock'n'roll eller är det sex, droger och rock'n'roll som kanske 40-talisterna har pratat om. Den första H70-studien den började 1971 med 70-åringar som var födda 1901 och till 1902. De var alltså födda i början av förra seklet. Sen har vi undersökt nya grupper, några födda 1906, några födda 1912, några födda 1922, några födda 1930. Och de senaste personerna vi undersökte är födda 1944, det vill säga rock'n'roll-generationen har blivit gammal. Varje sån här grupp följer vi från 70 år och sedan under resten av livet för att se vad som händer med deras åldrande. De här generationerna, de första gruppen vi följde, de som var födda 1901, de föddes när Sverige var ett fattigt jordbruksland. Vi hade hungersnöd under första världskriget, ungefär 1915-16. Det var bara de 80-90% av befolkningen hade 6 års grundskola och sen gick man ut i ett arbetsliv som var mycket hårdare än förut. De lediga semestrarna de kom inte förrän i slutet av 30-talet när vår första grupp som vi undersökte, de som var födda 1901, när de var i 38-årsåldern. De fick halva dagen ledig när de var i 50-årsåldern och lediga lördagar kom inte förrän i slutet av 60-talet när de redan var pensionerade. Under den här perioden som våra olika grupper har undersökts har det också skett stora förändringar inom medicinen. Till exempel började man använda penicillin först på 1940-talet. Det har blivit stora förändringar i mödra- och barnavård under den här perioden. Högt blodtryck började man inte behandla förrän på 1960-talet. Och då var det lägre diastoliska blodtrycket man behandlade. Det systoliska blodtrycket, det övre blodtrycket, det började inte behandlas förrän på 1990-talet. Och jag har en lärobok från 1992. Där man säger att man inte ska behandla det övre systoliska trycket om det inte är över 220. Idag så menar man att man ska behandla det när det är över 140. Alltså en enorm förändring. Man kan säga då att den här förändringen som sker i befolkningen kan göra att man är orolig för vad kommer att hända. H70-studierna började alltså 1971 och de fortsätter fortfarande. Det nästa år, 2021, så kommer det vara 50 år sedan den första studien började. Vi har ju lagt till mängder med olika moderna undersökningar under årens lopp. Men det är också så att vi behållit många undersökningar så att vi kan jämföra dagens äldre
med de som var äldre på 70-talet. Och vi ser enorma förändringar. I början trodde vi nästan att det var fel på våra data när vi såg resultaten. Men det är så många data som går åt samma håll. Och de här resultaten har också gjort att vi ofta pratat om att 70 är det nya 50. Det har blivit en väldigt populär slogan. Och vi har även pratat om att 70 är det nya 20, men jag kommer tillbaka till det. 70 är det nya 50, det är att vi är intellektuellt och fysiskt betydligt bättre än vad man var för 40-50 år sedan. En 70-åring idag är kanske dubbelt så bra eller 50% så bra på olika intellektuella tester. Vi kan se till exempel när vi följer över tid, dels att man inte förändras så mycket. Det som händer när vi blir äldre i vår intellektuella förmåga, det är ofta det att vi blir lite långsammare. Men det kanske är för att man har lärt sig så mycket att man vet att det finns fler saker man måste tänka igenom. Inte bara att nervcellerna är långsammare. Man är också svårare att komma ihåg. Det är lite grann som en dator kan man säga som har ett arbetsminne, och ju mer det är fyllt så har vi svårare att komma in, få lägga in nya saker. Och på det sättet blir det också när vi blir äldre. Vi har svårare att komma ihåg. Men mycket av det här, det kompenseras av att vi har erfarenhet. Jag brukar ofta ta exemplet på bilkörning. De bästa bilkörarna, de är ungefär mellan 65 och 75 år. Efter det så blir vi sämre bilförare, och i 90-årsåldern så är man ungefär lika dålig som en 30-åring. Och det här beror ju på erfarenheten. Att man kanske inte reagerar lika snabbt som förut, men man förutser vad som kommer hända. Och det här har ju också betydelse i livet i stort, och också visar på betydelsen att man också har äldre arbetskraft som kan arbeta längre. Så vi ser alltså stora förändringar i den intellektuella funktionen. Att dagens 70-åringar är betydligt bättre än vad 70-åringar var för ett halvt sekel sedan. Men vi har också testat funktionsförmåga. Hur bra man är på att gå snabbt. Hur bra man är på att klättra upp på pallar. Hur bra man är på att hålla balansen. Och också här ser vi enorma förändringar. Bara mellan 70-åringar som vi undersökte 2000, som var födda 1930, och 70-åringar som vi undersökte 2014, så ser vi enorma förändringar, till exempel i förmågan att balansera, i förmågan att klättra upp på pallar, i förmågan att stå på ett ben och liknande saker. Och den stora förändringen ser vi bland kvinnor. Och där blir kvinnor och män lika varandra. Även lungfunktionen har blivit betydligt bättre hos 70- och 75-åringar idag jämfört med det var tidigare. Vi ser också förändringar i hjärt-kärlsjukdomar. Det var väldigt, väldigt vanligt på 70-talet. Uppåt 90% av befolkningen hade det. Och hos äldre personer var det vanligare hos kvinnor. Nu har andelen personer som har en hjärt-kärlsjukdom gått ner till kanske 60% i befolkningen. Och män och kvinnor, det är lika vanligt hos män och kvinnor. Alltså kvinnor har blivit mycket mer förbättrade på det här sättet. Sen ser vi också sådana här saker som att äldre idag, de är mindre deprimerade jämfört med tidigare. Också här ser vi en stor förändring, den stora förändringen hos kvinnor, att depressionsförekomsten har gått mer mest hos kvinnor. Vi ser till och med förändringar i personligheten. Att man kan säga så här att vi var mer både män och kvinnor var mer neurotiska på 70-talet. Där ser man en enorm förbättring. Eller förändring, att det är mycket mindre, man är mycket mindre neurotisk idag än vad man var för 30-40 år sedan. Och här ser vi också den stora förändringen hos kvinnor. Det är också så att man ser förändringar i vissa tester på att kvinnor har blivit mer aggressiva. Det innebär inte att man går omkring och slår folk, utan att man mer tar för sig. Vi ser att man är mindre ordningsam idag. Och vi ser också att man har mer ambitioner, man är liksom vill lite mer. Och alla de här förändringarna är störst hos kvinnor, men fortfarande är det den här aggressivitetsbiten är större hos män än hos kvinnor, men man är mer lika varann än förut. Sen har vi ju då det här med 70, det nya 20. Och det gick till på det sättet att jag skulle till Almedalen hålla en föreläsning om 70, det nya 50 som universitetet hade ordnat. På flyget upptäckte jag till min fasa att det stod 70 det nya 20 på programmet. Så jag var ju tvungen att förhålla mig till det, och sen fick jag då göra om mitt föredrag. Och då 70 det nya 20, det handlar om att man har en annan syn på åldrandet.
På de som vi undersökte på 70-talet, de var glada att de hade en bra bostad, att de hade en hyfsad pension. Idag kan vi säga att en 70-åring vill hinna med allting det man inte hunnit förut. En 20-åring vill hinna med allting innan man stadgar sig, skaffa familj, skaffa jobb. Medan en 70-åring vill hinna med allting det man inte hunnit med förut innan man blir för gammal för att göra det. Och vi ser till exempel att på 70-talet så var det ungefär 15% av 70-åringarna som varit utomlands. Då var det ofta stenabåtarna till Danmark. Idag så är det 70% som rest utomlands. Och då är det så att det oftast är resor kanske till och med utanför Europa som man har gjort. Sen ser vi mycket andra förändringar. Jag pratade ju lite grann om det här med sex, droger och rock'n'roll. På 60-talet när rock'n'roll-musiken kom så sa hörselläkarna att 40-talisterna skulle bli den döva generationen. I våra studier nu så ser vi att den här generationen hör bättre än någonsin förut. Vilket illustrerar svårigheten att försöka få att predicera framtiden. Så att rock'n'roll-musiken förstörde inte hörseln. Sen när det gäller droger, alkohol, så är det så att där har det skett en rejäl ökning. På 1971 så var det ungefär 25% av männen och 0,5% av kvinnorna som riskdrack alkohol. Idag så är det hälften av männen och 25% av kvinnorna som har ett riskdrickande. Och riskdrickande definieras som att man dricker ungefär 100 gram alkohol i veckan, vilket motsvarar ungefär 100 centiliter vin. Där ser vi en annan förändring. På 70-talet så var det inte vin man drack, utan då var det framförallt männen då som drack starksprit. Man drack ungefär en kvarting i veckan. Idag har det ändrats så att idag är det vin man dricker, både hos män och kvinnor. Sen kommer vi då till sex. Också här ser vi en förändring. Det är en rejäl ökning i andelen män och kvinnor som fortfarande har sex. Och den ökningen är större hos kvinnor, framförallt hos ensamstående kvinnor. Men man är också väldigt mycket mer nöjd med sitt sexliv idag. Det är nästan inga kvinnor som inte haft någon orgasm. Medan det var uppåt 35-40% på 70-talet som uppgav att de aldrig hade haft det. Så både män och kvinnor är mer nöjda med sitt sexliv. Och man är mer sexuellt aktiv, kan man säga. Så det har alltså skett rejäla förändringar under en lång tid. Och det här kanske motsätter lite grann det vi har hört under pandemin. Att den äldre delen av befolkningen är skör och inte klarar av olika saker. Och då kan man säga det att det som har varit stora missförståndet är att man ofta har sagt att ålder är en riskfaktor vid pandemin. Medan alla siffror visar att det istället rör sig om människor som har någon typ av äldreboenden. 75% av alla dödsfall har skett det. Däremot är det förstås en ålderseffekt, men inte alls så stor som man trott förut. Så alla de här fördomarna vi haft om äldre är väldigt viktigt att vi tar bort. För idag så är en 70-åring fysiskt och psykiskt som en 50-åring. Och man har en attityd, man vill hinna med livet, man gör saker. Så 70-åringar och äldre är idag mycket, mycket piggare än vad man var för 40-50 år sedan.